Det blir ett besök på Nostalgifestivalen i Vårgårda i år igen. Vi är en kvart före öppningstid här. Många lär sig i 50-tals stil. Och klockan 10 öppnar det då inträdet. Ja, det finns många fina bilar att titta på här. Det finns en del utländska besökare också. Inne i Tångahallen är det full rush.
bakom Tångahallen är det en stor veteranmarknad.